kan man bestämma talet T så att både den här rätta linjen och den här rätta linjen går genom punkten 1, 4. Och om det ska vara möjligt så ska jag alltså kunna sätta in den här punkten Y-värdet 4 och X-värdet 1 och räkna ut vilka T-värden som accepteras och jag ska hitta något T-värde här som är lika med T-värdet där. Då. Så att jag börjar med att lösa det här. Då. Jag börjar med att titta på Y är lika med t i kvadrat x minus 5. Sätter in den där punkten så får jag att 4 är lika med t i kvadrat gånger 1 minus 5. Jag adderar 5 på båda sidor så får jag 9 är lika med t i kvadrat. Och sen tar jag kvadratroten ur på båda sidor så t är lika med plus minus kvadratroten ur 9 som är 3. Så t är lika med plus eller minus 3. Så jag har två alternativ. Det ena är att t-värdet är minus 3 och det andra är att t-värdet är plus 3. Så någon av dem där då. Då ser vi om det fungerar här då. Då sätter jag in på samma sätt. Jag har y är lika med 7x plus 1. Jag sätter in 4 som y och 1 som x. Så får jag 4 är lika med 7 gånger 1 plus t ska det stå där och ingenting annat. t där. Då ser vi här då, då tar jag 7 gånger 1, det är 7 så jag tar minus 7 på båda sidor. Så då får jag minus 3 är lika med t här. Så den här första eh, linjen den accepterade både 3 och 3 som t-värden. Den här andra linjen accepterar bara t-värdet 3 för att gå igenom den där punkten. Så svar här då, ja det är möjligt. Och t är lika med minus 3.